Lektion 1. Ankomst till flygplatsen. Det är bra. Glöm inte att komma till flygplatsen tidigt för säkerhetskontrollen. Ja, jag föredrar alltid att vara där i god tid för att undvika bråttom i sista minuten. Jag också. Det ger oss tillräckligt med tid att koppla av innan flyget. Exakt. Dessutom kan jag ta en kaffe och kanske shoppa i sista minuten. Det låter som en perfekt plan. Jag älskar att surfa i butikerna på flygplatsen. Ja, det är ett bra sätt att fördriva tiden medan du väntar på vårt flyg. Låt oss se till att vi kontrollerar trafiken innan vi beger oss ut. Bra idé. Jag skulle hata att fastna i trafiken och missa vårt flyg. Tillsammans kommer vi att göra vår reseupplevelse smidig och njutbar. Lektion 2. Pendlingstid. Hur lång tid brukar resan ta för att komma till staden? Det tar vanligtvis cirka 25 minuter i lätt trafik, men det kan variera. Det är inte så illa. Jag älskar hur bekväm kollektivtrafik kan vara. Absolut. Det är ett bra sätt att undvika stressen med att köra bil. Dessutom kan jag använda den tiden till att läsa eller lyssna på musik. Ja, jag tycker om att kunna koppla av och varva ner under min pendling. Låt oss planera våra scheman kring de bästa restiderna för att göra det enklare. Bra idé. På så sätt kan vi maximera vår tid tillsammans. Jag ser fram emot att utforska staden med dig. Lektion 3. Historisk kontext. Kejsarinnan Alexandra var orolig för sin son, särskilt när kriget med Tyskland bröt ut 1914. Ja, det var en tumultartad tid i historien. Jag kan bara föreställa mig hennes rädsla. Absolut. Krigets tryck kan skapa enorm stress för familjer. Det är intressant att tänka på hur personliga liv påverkades av större politiska händelser. Ja, kombinationen av personliga och politiska kamper formar ofta historien. Jag skulle gärna vilja veta mer om hur dessa händelser utvecklades över tiden. Låt oss utforska det historiska sammanhanget tillsammans. Det är ett fascinerande ämne. Jag är angelägen om att förstå komplexiteten i den eran. Det kommer att ge oss en djupare uppskattning för hur långt vi har kommit sedan dess. Lektion 4. Morgonträning. Jag brukar träna på morgonen, och det borde jag också testa. Vilken tid brukar du börja? Jag börjar vanligtvis runt 6:00 för att få ut det mesta av min dag. Det är imponerande. Jag har hört att morgonträning kan öka energinivåerna. Absolut. Det sätter en positiv ton för resten av dagen. Jag måste skapa en rutin som fungerar för mig. Ja, att börja tidigt kan hjälpa dig att hålla dig konsekvent och motiverad. Jag ska sikta på att vakna lite tidigare och se hur det går. Det låter som en bra plan. Jag kan dela med mig av några tips för att göra det enklare. Det skulle jag uppskatta. Jag är exalterad över att börja denna resa mot fitness. Lektion 5. Matlagning och kreativitet. Ja, jag älskar att laga mat. Hur är det med dig? Jag tycker om att måla lika mycket som du älskar att laga mat. Det är intressant.
Vilken typ av rätter lagar du helst? Jag tycker om att göra hälsosamma måltider som är både läckra och färgglada. Det låter underbart. Matlagning kan vara ett så kreativt utlopp. Absolut. Jag älskar att experimentera med olika smaker och ingredienser. Jag tycker att det är fantastiskt hur matlagning och konst båda kan uttrycka kreativitet. Ja, och de ger båda glädje i våra liv på olika sätt. Låt oss ha en matlagnings- och målardag snart. Lektion 6. Nyårsfirande. När nyår kommer det roligt att göra ljud med kastruller eller ringar, klockor eller tutar. Absolut. Det skapar en så livlig atmosfär när vi räknar ner sekunderna. Jag älskar spänningen i luften när alla är med i firandet. Ja, det är ett underbart sätt att välkomna en ny början tillsammans. Låt oss planera att fira med vänner och göra det minnesvärt. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta med att vara med i nedräkningen. Tillsammans skapar vi bestående minnen när vi ringer in det nya året. Ja, jag ser fram emot all glädje och spänning. Det kommer att bli en fantastisk kväll fylld av skratt och glädje. Lektion 7. Kemtvättskostnader. Hur mycket kostar det att få mina kläder städade? Priserna varierar beroende på typ av tyg och vilken service som behövs. Det är vettigt. Jag föreställer mig att ömtåliga tyger skulle kosta mer att rengöra. Ja, och vissa fläckar kan också höja priset på grund av extraarbetet. Jag måste kontrollera prislistan innan jag bestämmer mig för vad jag ska städa. Absolut. Det är alltid bra att få information om kostnaderna. Jag uppskattar ditt råd. Det gör processen lättare. Jag hjälper gärna till. Låt oss hitta en pålitlig kemtvätt tillsammans. Ja, jag vill se till att mina kläder är väl omhändertagna. Lektion 8. Hälsomedvetenhet. Vanligtvis känner personen ett visst obehag och kan märka en äggformad svullnad. Det låter oroväckande. Det är viktigt att vara uppmärksam på dessa tecken. Ja, i några fall kan muskellagren klämma ihop sig och orsaka smärta. Jag kan föreställa mig hur obehagligt det måste vara. Det är viktigt att söka läkare om dessa symptom kvarstår. Absolut. Det är bättre att vara säker och bli utcheckad. Låt oss hålla oss informerade om vår hälsa och vårt välmående. Ja, att ta hand om oss själva bör alltid vara en prioritet. Tillsammans kan vi uppmuntra varandra att upprätthålla en hälsosam livsstil. Lektion 9. Håll dig uppdaterad med trender. Jag håller med. Ibland känner jag att det är svårt att hänga med i alla trender. Ja, takten i vilken trender förändras kan vara överväldigande. Exakt. Jag kommer ofta på mig själv med att undra vad som är inne och vad som är ute. Det är viktigt att komma ihåg att inte alla trender passar alla. Absolut. Det är bättre att anamma det som känns rätt för dig. Jag gillar att blanda klassiska stilar med några trendiga plagg. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det håller saker fräscha utan att förlora din identitet.
Ja, låt oss fokusera på att hitta det som verkligen speglar våra personligheter. Tillsammans kan vi navigera i modevärlden med tillförsikt. Lektion 10. Sport i Kanada. Jag har läst om fotbolls- och lacrosseligorna i Kanada. Det är fascinerande. Ja, det är det. Det uppskattas att professionella sporter och ligor i hela landet växer snabbt. Absolut. Den ökande populariteten för dessa sporter är verkligen spännande att se. Jag älskar hur sport kan förena samhällen och skapa en känsla av identitet. Exakt. Det är fantastiskt att se ungdomar engagera sig och utveckla sina färdigheter. Ja, med mer investeringar i sportprogram ser framtiden ljus ut för kanadensiska idrottare. Jag håller med. Låt oss hålla ett öga på hur dessa ligor utvecklas under de närmaste åren. Definitivt. Det ska bli intressant att se hur de konkurrerar på internationell nivå. Jag ser fram emot att gå på några matcher och stötta lokala lag. Lektion 11. Drömmer om resor. Hej! Har du någonsin funderat på att resa till ett nytt land? Ja, jag har funderat mycket på det på sistone. Det finns så mycket att utforska där ute. Jag förstår fullständigt. Varje land har sin egen unika kultur och upplevelser. Exakt. Tanken på att fördjupa mig i en annan miljö är så tilltalande. Har du ett specifikt land i åtanke som du vill besöka? Jag lutar mot Japan. Jag har alltid varit fascinerad av dess historia och traditioner. Det låter fantastiskt. Blandningen av modernitet och tradition där är fängslande. Ja, och maten ser fantastisk ut också. Jag kan inte vänta med att prova äkta sushi. Låt oss börja planera våra drömresor tillsammans. Lektion 12. Fångstfärdigheter. Om du vill fånga en måste du verkligen använda din hand ordentligt. Det låter lätt. Hur vet jag om det är rätt teknik? Det kräver övning, men att titta på videor kan hjälpa dig att förstå rörelsen. Jag förstår. Att se det gjort rätt kommer definitivt att göra det lättare att lära sig. Exakt. Dessutom bygger du självförtroende med varje försök du gör. Jag är sugen på att prova. Det låter kul att lära sig något nytt. Ja, och när du väl får det kommer du att känna en verklig känsla av prestation. Jag kan inte vänta med att träna och förbättra mina färdigheter. Låt oss göra det till en rolig aktivitet tillsammans. Lektion 13. Historisk medvetenhet. Det är intressant hur folket i Kanada och USA insåg att deras lagar hade varit orättvisa. Ja, det historiska sammanhanget är avgörande för att förstå de förändringar som inträffade. Det visar verkligen hur allmänhetens känslor kan leda till betydande reformer över tid. Absolut. Kollektiva rörelser driver ofta strävan efter rättvisa och jämlikhet. Jag tror att det är viktigt att lära av historien för att undvika att upprepa misstag. Ja, att förstå tidigare kamper hjälper oss att uppskatta våra nuvarande friheter. Låt oss utforska mer om händelserna som ledde till dessa insikter. Bra idé.
Det kommer att fördjupa vår förståelse för våra samhällen. Jag är glad över att tillsammans fördjupa mig i detta viktiga ämne. Lektion 14. Tillbehörsinköp. Stor. Jag behöver lite nya tillbehör. Vad sägs om att vi börjar på köpcentret? Det låter som en perfekt plan. Jag älskar att utforska olika stilar. Ja, accessoarer kan verkligen lyfta en outfit och visa upp personlighet. Absolut. Jag letar efter något unikt som sticker ut. Låt oss också kolla in några lokala butiker. De har ofta gömda pärlor. Bra idé. Jag tycker om att hitta unika stycken som berättar en historia. Jag är spänd på att se vad vi upptäcker tillsammans. Jag också. Shopping är alltid roligare med gott sällskap. Låt oss göra en dag av det och njuta jakten på de perfekta tillbehören. Lektion 15. Teamsupport. Jag stöttar laget från min hemstad. Det får mig att känna mig kopplad till mina rötter. Det är jättebra. Stadion måste vara en spännande plats att se en match på. Absolut. Energin från publiken är elektrisk under matcher. Jag älskar hur sport kan föra människor samman, oavsett skillnader. Ja, det är fantastiskt att se fans förenas för en gemensam passion. Jag skulle gärna gå på en match med dig någon gång. Det skulle vara häftigt. Vi planerar att åka när säsongen börjar. Jag ser fram emot att uppleva den spänningen i första hand. Tillsammans kommer vi att heja på vårt team och skapa bestående minnen. Lektion 16. Diskutera förväntningar. Det är goda nyheter angående projektet. Jag är glad att höra mer om det och diskutera det vidare. Absolut. Jag tror att det är viktigt att klargöra vad våra förväntningar går framåt för att säkerställa att vi alla är i linje. Ja, jag tror att sätta tydliga mål kommer att hjälpa oss att vara fokuserade och motiverade under hela processen. Exakt. Det skulle vara fördelaktigt att beskriva vårt individuella ansvar så att alla vet vad som förväntas av dem. Jag kunde inte hålla med mer. När alla är medvetna om sin roll skapar ett smidigare arbetsflöde och minskar eventuella missförstånd. Och genom att diskutera förväntningar kan vi också tidigt identifiera potentiella utmaningar som vi kan ta itu med proaktivt. Det är ett bra tillvägagångssätt. Det är alltid bättre att ta itu med problem innan de eskalerar, vilket säkerställer ett roligare samarbete. Ja, och det kommer också att ge oss en möjlighet att fira våra prestationer när vi når våra mål tillsammans. Jag ser fram emot vår diskussion. Jag tror att det kommer att sätta tonen för en produktiv och givande resa framåt. Lektion 17. Bygg upp förtroende. Känner du dig säker inför den kommande presentationen? Jag vet att du har lagt ner mycket ansträngning på att förbereda dig för det. Jag känner mig väl förberedd överlag och jag tror att min forskning kommer att hjälpa mig att förmedla informationen tydligt till vår publik. Det är fantastiskt att höra. Förberedelser är nyckeln, och det låter som att du har allt under kontroll. Ja, jag har tränat på min leverans flera gånger och jag börjar känna mig mer bekväm med materialet. Det är jättebra. Självförtroende kommer ofta från förtrogenhet, och det verkar som att du verkligen har ägnat dig åt att bemästra innehållet. Absolut.
Jag tror att en gedigen förståelse av ämnet gör stor skillnad i hur jag presenterar mig själv. Sann. När du kan ditt material reflekteras det i ditt kroppsspråk och ton, vilket kan engagera publiken effektivt. Exakt. Jag planerar också att förutse alla frågor som kan dyka upp så att jag kan svara eftertänksamt och tryggt. Det är en smart strategi. Att vara förberedd på frågor visar din expertis och skapar förtroende hos din publik. Lektion 18. Den olympiska rörelsen. En av de största utmaningarna för att skapa en internationell olympisk rörelse var bristen på organisation av idrotten internationellt. Det är sant. Utan ett strukturerat förhållningssätt var det svårt att ena olika sporter och nationer under ett gemensamt mål. Exakt. Behovet av ett styrande organ för att övervaka idrottens regler och föreskrifter blev allt tydligare när rörelsen växte. Ja, att etablera en organisation som Internationella olympiska kommittén var avgörande för att främja rättvisa och standardisering över tävlingar. Och det hjälpte också till att främja internationellt samarbete, vilket gjorde det möjligt för länder att mötas i en anda av vänlig konkurrens. Absolut. OS har blivit en plattform för idrottare att visa upp sina talanger samtidigt som de representerar sina nationer på en global scen. Det är fascinerande att se hur OS har utvecklats över tid, anpassat sig till förändringar i samhället och införandet av nya sporter. Ja, och betoningen på att främja fred och förståelse genom sport är ett kraftfullt budskap som får resonans över hela världen. Jag tror att den olympiska rörelsen fortsätter att inspirera otaliga individer, uppmuntra dem att fullfölja sina drömmar och sträva efter excellens. Lektion 19. Rumsinställningar. När det gäller att boka hotell, har du några särskilda rumspreferenser som du brukar tänka på? Absolut. Jag föredrar alltid ett rökfritt rum med utsikt. Det är något så uppfriskande med att vakna upp till ett vackert landskap utanför mitt fönster. Jag håller helt med. En fin utsikt kan göra en enorm skillnad i den övergripande upplevelsen av din vistelse, vilket förbättrar avkoppling och njutning. Ja, och jag tror att det också handlar om känslan av att vara ansluten till omgivningen, oavsett om det är bergen, havet eller en stadssilhuett. Exakt. Det kan vara inspirerande att titta ut och se något fängslande, särskilt om du är på en ny plats, eftersom det bidrar till äventyret. Och låt oss inte glömma bekvämligheten i själva rummet. Det är viktigt att ha ett mysigt utrymme att dra sig tillbaka till efter en dags sightseeing. Definitivt. Ett välmöblerat rum med bra bekvämligheter kan verkligen lyfta din reseupplevelse, vilket gör att det känns mer som ett hem hemifrån. Jag kunde inte hålla med mer. Det är de där små detaljerna som ofta lämnar ett bestående intryck och kan påverka om du skulle återvända till det hotellet. Så vad är ditt bästa val för en vy? Är du mer av en strand- eller bergsmänniska när det kommer till hotellpreferenser? Lektion 20. Historiska perspektiv. Du vet, när vi fördjupar oss i historien är det ganska anmärkningsvärt att förstå att Hitler hade ett personligt hat inte bara mot judarna utan också mot allt judiskt. Det är verkligen oroande att reflektera över hur sådana intensiva fördomar kan leda till katastrofala konsekvenser. Det är ett mörkt kapitel i mänsklighetens historia som vi måste komma ihåg. Absolut. Hans ideologi och handlingar drevs av ett behov av att bli syndabock och avhumanisera en hel grupp, vilket är en viktig lärdom för oss idag. Ja,
Och det är viktigt att erkänna att denna typ av hat kan manifestera sig i olika former och påverka många samhällen genom historien. Exakt. Att förstå dessa historiska sammanhang hjälper oss att bekämpa liknande ideologier i det samtida samhället och främjar tolerans och acceptans. Det handlar om att lära av det förflutna och se till att vi arbetar mot en framtid där sådant hat inte har någon plats. Jag kunde inte hålla med mer. Utbildning är nyckeln till att förhindra att historien upprepar sig, och vi har alla en roll att spela i det. Ja, och genom att främja öppna diskussioner om dessa ämnen kan vi skapa ett samhälle som värdesätter mångfald och respekterar alla individer. Låt oss hoppas att vi genom att dela dessa berättelser och lärdomar kan inspirera andra att stå emot orättvisor och främja fred. Lektion 21. Fitnessframsteg. Jag har märkt att min styrka och uthållighet har förbättrats avsevärt sedan jag började min nya träningsrutin. Det är ganska uppmuntrande. Det är fantastiskt att höra. Det är fantastiskt hur konsekvens och engagemang kan leda till sådana anmärkningsvärda förändringar i våra fysiska förmågor. Exakt. Jag har fokuserat på en blandning av konditionsträning och styrketräning, vilket verkar löna sig för att öka min totala kondition. Det är ett bra tillvägagångssätt. Att kombinera olika typer av träning kan verkligen hjälpa till att utveckla ett väl avrundat träningsprogram. Ja, och jag är också uppmärksam på min kost, som jag tror kompletterar min träning och ger energi till min kropp. Näring är definitivt en nyckelkomponent. Vilken typ av mat har du inkorporerat för att stödja dina framsteg? Jag har inkluderat mer magra proteiner, färsk frukt och grönsaker, samtidigt som jag har hållit mig hydrerad hela dagen. Det låter som en balanserad plan. Det är viktigt att ge våra kroppar näring på rätt sätt, särskilt när vi pressar oss själva fysiskt. Absolut. Jag känner mig mer energisk och motiverad än någonsin, och jag är spänd på att se hur mycket längre jag kan driva mig själv. Lektion 22. Resedrömmar. Och jag har alltid velat besöka det. Jag har hört att det är känt för sina fantastiska landskap och hisnande landskap. Ja, skönheten i den platsen är verkligen fängslande. Det är som att kliva in i ett vykort med dess pittoreska vyer och naturliga underverk. Exakt. Jag kan bara föreställa mig att vandra genom de majestätiska bergen eller utforska frodiga dalar och orörda sjöar. Och låt oss inte glömma den pulserande kulturen och det lokala köket som ofta åtföljer sådana fantastiska landskap. Det lägger till ytterligare ett lager till upplevelsen. Definitivt. Att uppleva de lokala traditionerna och smakerna kan göra resan ännu mer minnesvärd och berikande. Absolut. Det är den perfekta blandningen av äventyr och upptäckter, så att du kan få kontakt med naturen och människor. Jag tycker att vi ska börja planera en resa dit. Det skulle vara fantastiskt att utforska dessa hisnande sevärdheter tillsammans. Jag kunde inte hålla med mer. Låt oss samla lite information och se när vi kan göra denna drömresa till verklighet. Ja. Jag är glad att ge mig ut på detta äventyr och skapa oförglömliga minnen på en så vacker plats. Lektion 23. Tips för matinköp. Till mitt recept hittar du ingredienserna i produktavdelningen på baksidan av butiken. Det är alltid fräscht och levande där. Det är ett bra tips. Jag älskar att börja min matinköp i produktavdelningen eftersom det sätter tonen för en hälsosam måltid. Exakt.
Färska frukter och grönsaker ger inte bara smak utan ger också viktiga näringsämnen som är viktiga för vårt välbefinnande. Ja, och jag tycker om att välja säsongens råvaror. Det smakar ofta bättre och stödjer även lokala bönder. Absolut. Dessutom är det spännande att experimentera med olika ingredienser beroende på vad som finns tillgängligt. Jag håller med. Har du några specifika saker i åtanke som du vill plocka upp till ditt recept? Jag kommer definitivt att få några mogna tomater, doftande basilika och kanske lite färgglada paprika för att ge lite smak. Det är fantastiska val. De kommer säkerligen att förstärka rätten och göra den visuellt tilltalande också. Ja, presentation är nyckeln. Jag tror att när en måltid ser bra ut gör det den ännu roligare att äta. Lektion 24. Shoppingplaner online. Okej, jag ska leta efter några alternativ online för vår kommande resa. Det är alltid bra att jämföra och hitta de bästa erbjudandena. Det låter som en plan. Har du några specifika krav du har i åtanke för boendet? Ja, jag föredrar ett ställe som erbjuder gratis wifi och frukost ingår. Det gör morgnarna mycket lättare när vi kan ta en bit innan vi ger oss ut. Definitivt. Att ha wifi är viktigt för att planera våra dagliga aktiviteter, och frukost kan spara tid och pengar. Exakt. Jag tror också att det skulle vara trevligt att hitta en plats som ligger nära stora attraktioner så att vi enkelt kan utforska. Det är en bra idé. Att vara centralt belägen kan verkligen förbättra vår upplevelse och tillåta oss att maximera vår tid. Säkert. Jag kommer att hålla utkik efter eventuella ytterligare bekvämligheter som en pool eller ett gym, ifall vi vill koppla av. Ja, dessa alternativ kan öka vår njutning, särskilt efter en lång dag med sightseeing. Jag är spänd på att se vad jag kan hitta. Låt oss göra denna resa oförglömlig med rätt boende. Lektion 25. Historisk reflektion. Det var så i många år tidigare att samhället kämpade med olika frågor, men ändå bär jag i mitt hjärta på en stor omsorg inför framtiden. Det är en stark känsla. Trots de utmaningar vi har ställts inför är det viktigt att förbli hoppfull och proaktiv i att forma en bättre morgondag. Absolut. Att erkänna tidigare kamper kan motivera oss att arbeta för positiv förändring och framsteg i våra samhällen. Ja, och det är viktigt att lära av dessa erfarenheter för att undvika att upprepa samma misstag. Exakt. Genom att främja medkänsla och förståelse kan vi skapa ett samhälle som värdesätter empati och stöd för varandra. Jag kunde inte hålla med mer. Det handlar om att bygga broar snarare än murar och att uppmuntra samarbete mellan olika grupper. Ja, och jag tycker att det är inspirerande att se hur individer kan mötas för att driva en meningsfull förändring i sina samhällen. Definitivt. Vi har alla en roll att spela i att förespråka rättvisa och jämlikhet, och det börjar med små handlingar varje dag. Jag hoppas att vi genom att dela våra berättelser och erfarenheter kan inspirera andra att delta i denna resa mot en ljusare framtid. Lektion 26. Medicinska insikter. Under några år efter ägnade sig Betune åt behandlingen av tuberkulospatienter. Det var ett betydande engagemang för att förbättra folkhälsan. Ja, hans engagemang för att hjälpa andra under en sådan utmanande tid säger mycket om hans karaktär och medkänsla. Han gjorde verkligen en skillnad i livet för så många individer som led,
och hans bidrag är fortfarande erkända idag. Det är anmärkningsvärt att tänka på hur hans ansträngningar inte bara gav omedelbar vård utan också avancerad medicinsk kunskap inom det området. Exakt. Det är viktigt att komma ihåg att effekten av ett sådant engagemang går utöver enskilda patienter. Det kan påverka hälsovårdspraxis som helhet. Absolut. Genom att fokusera på behandling och förebyggande hjälpte han till att bana väg för framtida framsteg inom medicin. Och hans arv tjänar som en påminnelse om vikten av medkänsla och innovation inför motgångar. Ja, det är inspirerande att tänka på hur en persons engagemang kan skapa en ringeffekt som gynnar otaliga liv. Jag tror att förståelse för dessa historiska figurer kan motivera oss att bidra positivt till våra samhällen idag. Lektion 27. Humanitära insatser. Brittiska Röda Korset verkar i ett land där det finns 15 miljoner landminor i en befolkning på cirka 10 miljoner. Situationen är svår. Det är chockerande att tänka på problemets omfattning och hur många liv som påverkas av sådana farliga rester av konflikter. Absolut. Röda Korsets arbete är avgörande för att ge stöd och hjälp till dem som drabbats av dessa landminor. Ja, deras ansträngningar fokuserar inte bara på omedelbar hjälp utan också på långsiktig återhämtning och rehabilitering för drabbade samhällen. Det är viktigt för organisationer som denna att öka medvetenheten om farorna med landminor och förespråka att de tas bort. Exakt. Utbildning spelar en nyckelroll för att förebygga olyckor och se till att människor säkert kan navigera i sina miljöer. Och genom att samarbeta med lokala samhällen kan de skapa hållbara lösningar som ger individer möjlighet att bygga upp sina liv igen. Ja, det är ett holistiskt tillvägagångssätt som inte bara omfattar fysisk säkerhet utan också känslomässigt och socialt stöd. Jag beundrar motståndskraften hos dem som arbetar på marken. Deras engagemang för humanitära insatser är verkligen inspirerande. Lektion 28. Företagsbeslut. Det är intressant att notera att ytterligare $11 per bil föreslogs för att åtgärda problemet. Men Ford beslutade att inte fortsätta med alternativet. Ja, det beslutet speglar komplexiteten som företag möter när de balanserar kostnader med behovet av kvalitet och säkerhet. Exakt. Det är alltid en utmaning för företag att väga de ekonomiska konsekvenserna mot deras ansvar gentemot konsumenterna. Och ibland kan att fatta ett beslut baserat enbart på vinst leda till betydande konsekvenser längre fram, vilket påverkar rykte och kundernas förtroende. Absolut. Det är viktigt för företag att överväga långsiktiga effekter snarare än kortsiktiga besparingar när det gäller produktion och säkerhet. Ja, och transparens med konsumenterna kan bygga lojalitet och förtroende, vilket i slutändan gynnar varumärket i framtiden. Jag tror att det är viktigt för företag att inse att deras beslut kan ha långtgående effekter, inte bara på vinster utan också på människors liv. Definitivt. Genom att prioritera kvalitet och ansvar kan företag skapa ett positivt arv som resonerar hos konsumenterna. Jag hoppas att fler företag följer detta tillvägagångssätt, eftersom det kommer att leda till en mer hållbar och etisk marknadsplats. Lektion 29. Regeringens ansvarighet. De lagar som premiärministern ger råd om, och jag erkänner, väcker viktiga frågor om ansvarighet och konsekvenserna av våra handlingar som samhälle. Ja, vi måste fråga vad som kommer att hända när människor hålls ansvariga för sina beslut.
Det kan leda till betydande förändringar i beteende och förväntningar. Exakt. När ledare skapar ett prejudikat genom att erkänna deras ansvar, främjar det en kultur av transparens som kan påverka hela nationen. Och det uppmuntrar medborgarna att aktivt engagera sig i förvaltningen, i vetskap om att deras röster och farhågor tas i beaktande. Det är sant. Det skapar en känsla av gemenskap där alla känner sig bemyndigade om att bidra till dialogen om de lagar som styr dem. Jag tror att detta också understryker vikten av informerat medborgarskap. När människor förstår konsekvenserna av lagstiftning kan de på ett effektivt sätt förespråka sina rättigheter. Absolut. Det är avgörande för en demokrati att frodas när individer är medvetna om sitt ansvar och effekten av deras handlingar på kollektivet. Ja, och genom att uppmuntra öppna diskussioner kan vi ta itu med potentiella problem innan de eskalerar, vilket leder till ett mer harmoniskt samhälle. Jag hoppas att dessa samtal kommer att inspirera en ny generation av ledare som prioriterar ansvar och integritet. Lektion 30. Sekretess i kommunikation. Det är viktigt att kommunicera tydligt och använda naturligt språk, särskilt när man diskuterar känsliga ämnen som kan påverka många människor. Absolut. Tydlig kommunikation hjälper till att säkerställa att alla förstår budskapet som förmedlas, vilket är särskilt viktigt i dagens snabba värld. Ja, och vi måste också se till att se över dina sekretessinställningar regelbundet, eftersom det är viktigt att skydda vår personliga information i en allt mer digital miljö. Jag kunde inte hålla med mer. Att vara proaktiv när det gäller integritet kan förhindra potentiella risker och skydda vår data från oönskad åtkomst. Exakt. Det handlar om att hitta den där balansen mellan öppenhet i vår kommunikation och att skydda våra personliga gränser. Ja, och jag tror att det är avgörande att utbilda oss själva och andra om integritetsrättigheter för att ge individer möjlighet att ta kontroll över sin information. Det är sant. Kunskap är makt, och när människor är informerade kan de fatta bättre beslut angående sin online-närvaro. Jag tror att främjande av en kultur av respekt för integritet kan leda till hälsosammare interaktioner, både online och offline. Absolut. Det är ett delat ansvar mellan oss alla att se till att kommunikationen förblir respektfull och säker för alla inblandade.